Tjena! Det måste bli smart att göra blogg. Ja. Så, vad händer? Alltså, vad är dina fråga? Billy Andersson! Tjena gubbar! Oh. Nej, det är så jobbigt. Tja och välkommen. Vi måste zooma ut. Tja gubbar och välkommen. Tja gubbar! Tja gubbar! Tja gubbar! Tjena du! Idag är det dags för en ny video och det är en vlogg. Det är inte vilken vlogg som helst, vad är det Osvi? Det är specialvlogg. Vad är det då? Special. Tänkte spela in lite videos och vi ska åka till Skövde nu och träffa Rasmus och vidare. Vad det är. Så vi ska spela in lite intervjuer på stan typ. Oh. Men ja. Vill du säga att vi syns där? Vi syns i Skövde. Peace bro. Out. Kutt. Tja Johnny. Vart är vi nu? Vänta, hur fokus är? Men det är auto. För du kan inte manuellt. Snyggt. Du kan inte manuellt. Jag har vaska på mig, jag kan det här. Jag har också en jävla vaska på mig. Osta frit. Ja, men jag fick bära den här skiten här. Jag vet inte vad vi ska ha den här temen. Ja. Idag? Jag vet inte så mycket. Det är ni som vet mest, men jag hängde med. Ni frågar. Billy kan det där, för jag bara hängde med. Härligt. Billy då? Ja, vi står mitt på en väg nu, vi är på väg till Rasmus Wadén. Vem är det då? Det är en youtuber, länk i beskrivningen. Han står för att säga hej sen. En lite mindre youtuber som ska bli stor. Snygg kille. Större än oss, för han är mycket mer värd än oss. Ja. 42 på Wadén, 42. Han var på Wadén 42 då. Hyfta trappan nu. Har du plingat? Nej, har du? Jag kan prova. Klinkla. Öppna dörren bara. Gå in. Klinkla. Tjena nu. Hur är läget? Tja, nu har vi hämtat Rasmus Wadén. Bill, god dag. Ja, men förlåt. Tja, presentera dig då. Ja, Rasmus Wadén heter jag, bor här i Skövde. Är Turbodabo från grunden, kan vi säga. Coolt. Ja, men jag har också en kanal då, så nu är jag här och gästar. Härligt. Vi har länkat dig. Vi har länkat dig. Ja, det är bra. Jag länkar dig i beskrivningen. Vad ska vi göra då, grabbar? Ja, det regnar. Vi har paraply. Vad är det i bilen? Vart ska vi då? Vi ska filma, intervjua på stan. Vad skulle vi göra? Jo, alkohol och rökefri. Alltså, vad är det? Vad sa du? Fråga om... Vi letar efter... Tja! Vi letar efter någon samarbetsvillig partner här och sponsor typ då, men jag har ingen aning. Nu är det inga som vill prata med oss. Men jag tror att det kan ändra sig när snön har lagt sig. Det är ju det. Hallå, ursäkta. Skulle ni vilja svara på lite frågor? Nej. Nej, okej, okej. Tjejerna bestämde. Ja, så är det. Men det var ett steg närmare seger. Vi är om 100. Hallå, ursäkta. Skulle du vilja svara på lite frågor? Okej, okej, tack ändå. 1 hour later. Ja, gubbar. Det är tråkigt att du glömmer sätta i micken som inte ens satt i den här. Den var ju alltså. Den är lite mysig ändå. Ja, jag gillar. Ja, men i alla fall. Dagens grej är ju... Nu, du var inte jättebra, så vi ska se om vi kan få jag folk att få prata eller något liknande. Jag vet inte. På något sätt. Jag vill fråga dem på utsäljning vad de tycker om rökningen. Får vi grabbar fråga er en fråga? Ni sitter här. Får vi det? Bara lite snabbt. Men vad tycker ni om att man inte får röka på utserveringen? Det är förjävligt. Men är det bra för er som inte röker? Ja, det är bra för oss. Men jag skiter i om folk bör med det. Ja, men det är bra. Det tar vi som ett bra svar i alla fall. Då går vi vidare mot inåt här. Så vi sjunga lite, eller? Men du, röker inte du, Jonte? Nej, jag har slutat. Har slutat? Fan vad bra. Fan du! Tja! Hej. Fan, du röker, säger jag. Ja. Ja, men trevligt. Vad tycker du om skiten då? Jag tycker det är för jävligt alltså. Vadå, eller? Men har du stött på det? Alltså, har du bara haft det problemet? Fast nu vet jag, nu kanske ni röker hemma hos Billy istället, men... Alltså ni som kollar på det här är content, men det går inte bra. Men vi rullar mot busskurarna här då, eller vad heter det? Bussparongen, perrongen. Där vi ska fråga folk som vi har gjort hela dagen. Och Ossi, du skulle hålla micken eller? Jag tror det, men du kan ta så länge. Ja, jag står då här då. Det är så varmt ändå, lite kvavt läge så. Se igång, alla är igång. Oh man, how is the league on the perrong? We don't know yet. Billy har byggt alla parkeringar i hela Skövde.
cool kille, 1, 2, 3. Tja, vad heter du? Morris. Kanon, vad heter du? Adina. Tjenare, hur är läget då? Ja, det är jävligt gött, det är bara vädret och en kall bira som saknas. Ja. Ja, jag tycker jag far upp. Ja, bra. Ja, vi har lite frågor till er nu. Ja. Vad tycker du om Sveriges alkoholkonsumtion? Ja, den borde la höjas tycker jag. Härligt. Vad dricker du alls när du är ute då? Jag börjar gilla de här Desperado-ölen. Är det tequila i eller? Ja, det är de där. Ja. De smakar ju skit, men... Ja, men... Så det tycker du är världens bästa öl då? Nej, jag vet fan inte. Jag har inte provat så många. Det är ju mest man tar det man kan få tag på liksom. Ja, du tänker så, ja. Men så Desperado då, det är ditt val nu i denna stora fråga. Jo, så är det väl måste jag säga. Kanon. Du då, vad dricker du helst när du är ute? Cider. Vad är världens bästa cider? Det är kordelig. Alltså, vilken smak? Lime och jordgubb. Bra val, kanon. Det var nog allt, tack så jättemycket. Tack själv. Hej. Hej då, ha det bra. Tjenare. Okej. Det vill göra en buss. Det vill göra en buss. Ja. Kom hit. Filmer oss. Vi gör en YouTube. Jajamän. Kompis. Tjena. Det måste bli smart att göra blogg. Ja. Så, vad händer? Alltså, vad är dina fråga? Våran fråga är ju, vad tycker du om rökningen på utserveringarna, alltså förbudet? Om rökningen? Ja. Jag rökat 30 år och jag stoppat. Ja. 30 år. Jajamän. Jag börjar känna mig här skit. Ja. Så jag stoppat nu i 4 år. Alla de som rökar, de är dumma. Ja, det är bra. Det... I stan, hemma eller ute i skogen, den ja. Som rökar är dumma i huvudet. Ja. Så, pengar och hälsa och allt. Ja, om jag samlat mina pengar som men... jag råkat i 30 år, ja, jag precis. Ska köpa en stor bot. Vad tycker du om alkohol? Vad dricker du alkohol? Jag dricker alltså ändig. Så du är helt hälsosam? Ja, mycket. Ja, det är jättebra. Alltså, det är sådana vi letar efter. Alltså. Ja, ni är från Skövde? Jajamän, Skövde och de här grabbarna är från Turbo, där jag är från Skövde. Okej, okay, jag hoppas att ni gjorde buss. Ja. Och vad heter din kanal? Billy Andersson. Billy Andersson? Ja. Okej, okay, jag hoppas att ni gjorde buss. Ja. Och ni blir mer kända. Ja. Och ni gjorde mycket pengar. Tack så mycket. Tack för ditt tal. Ha det bra. Hej då. Kom nu, pajas. Kommentera vart vi vill se oss, vilken stad vi ska intervjua och vad vi ska intervjua. Vi gör allt för er. Puss och kram. Och så inte gilla oss då, mannen. Och jag då? Skulle jag dela? Vadå? Kommentera. Enkel klick. Gilla en klick. Och dela massa klickar. Prenumerera! Åh, oh, det var snyggt. Åh, oh, det var snyggt. Nu måste